Sådär. Då tror jag. Ska vi med? Vänta. Ja, till 12 var det. Så, nu har Kenneth lämnat oss. Kan han sluta störa? Då kör vi första föreläsningen. Som sagt, idag tänkte jag vi ska ha en sån här klassisk kursintroduktion. Vad är det vi ska lära oss? Vad kommer kursen innehålla? Och förra året så höll jag på i typ 45 minuter. Så tänkte jag efter det så fortsätter vi utveckla banken lite. Bara för skojs skull. Skapa någon mer klass där och få klass att interagera med varandra. Ofta så igår och i labben då är det ju oftast bara en klass som vi skapar objekt av. Det är ingen egentligen interaktion mellan flera objekt av olika klasser. Och det är väl, när man börjar med det som det kan bli, blir det lite jobbigare med tankestrukturerna ibland för att var är vi koden och hur hänger allt ihop. Så jag tänker vi testa det lite. Så kursen heter ju då algoritmer och datastrukturer med objektorienterad Python. Och det tar väl upp hälften av vad det vi gör i kursen. Vi gör då algoritmer. Ja, för att få ett exempel vad det är, då är det typ sorteringsalgoritmer ska vi jobba med i kursen. Om vi då har en lista med heltal i någon oordning, hur kan vi då skriva en funktion som sorterar den så de är i rätt ordning så snabbt som möjligt. Det finns jättemånga sätt att skriva en sån funktion på. Vissa långsamma, vissa snabba, vissa långsamma ibland och snabba ibland. Så det ska vi titta lite på. Vad det finns för skillnader där. Och ofta så krävs det ju mer avancerad kod för att det ska gå snabbt. Då blir det jobbigt att skriva det. Datastrukturer. Det har vi ju som än så länge så har vi använt listor i Python. Det är en datastruktur. Datastruktur är någonting vi använder för att hålla data. Dictionaries, tuplar är datastrukturer. Ni kommer från JavaScript, där är ju JSON är ju en datastruktur bland annat. Så vi ska bland annat skapa en egen lista. Då skapa en sån från grunden så att vi då kan stoppa in data i den och iterera över och så vidare. Vi ska också kolla lite lätt på hur man gör en typ en dictionary. De är svårare att göra en listor. Vi ska också kolla på en träddatastruktur. Två blir det egentligen. Så när vi har en lista, då har vi noder jobbar man med då. Så då har vi en nod som refererar till nästa nod som då i olika värden refererar till nästa. Så då har man en kedja, brukar man tänka sig att man ritar upp. Jag ritar lite enkelt. Så ett värde som håller koll på nästa värde som håller koll på nästa värde. Men när man pratar träddatastruktur istället så brukar man efterlikna det med en... Ja, det går att se på distans också, tycker jag. Så brukar vi efterlikna det med ett träd då, som ett typ sån här familjeträd. Så då har man istället en utgångsnod, så ett värde i början och sen det håller koll på minst två värden och sen så håller de med koll på då två olika värden. Så de träddatastrukturerna är oftast mer effektiva än en lista. Men samtidigt då så är de mer komplicerade att utveckla. Och ibland är de inte bättre. Så det är sånt att vi ska kolla lite på olika datastrukturer. Algoritmer. Vilka är bättre? I vilka tillfällen? Varför? Och hur jobbigt är det att utveckla dem typ? Det är algoritm- och datastrukturdelen. Sen så är det den objektorienterade. Det började vi med i måndags. Blev det inte igår. Då har vi ju börjat med väldigt simpelt än så länge. Där vi bara har en klass. Nu ska vi då kolla på lite mer hur då vi har flera som interagerar med varandra. När man är objektorienterad så brukar man ju göra hela systemet objektorienterat. Så all kod ligger i objekt. Så igår hade vi ju, då skrev vi ju massa kod utanför objekten eller klasserna. Om ni vill ladda upp här. Så. Då skriver vi ju kodlös det här globala skåpet. Men då gör vi egentligen till objektorienterat. Utan då hade vi troligen haft en till klass som kanske representerar en bank.
Och sen i banken har vi listor som innehåller alla konton vi skapar. Och sen där har vi en massa fler metoder då där vi kan skapa nya konton, där vi kan välja att sätta in pengar. Så får den då sköta kopplingen till vilket konto vi vill göra det på. Så där tänkte jag att vi ska få en liten förståelse för efter detta här då. Kolla på det. Och så finns det mer avancerade konstruktioner, något som heter arv. Så nu när vi har objekt här, om vi skulle vilja göra ett annat typ av konto, det finns ju sparkonton, aktiekonton, fondkonton och sådär. Alla har ju en viss likhet, de har ju en summa pengar, de har en ägare, de har ett kontonummer. Och då finns en funktionalitet som kallas arv, att man då kan ta attribut och metoder från en annan klass. Och sen så ärver vi dem till ny klass och de finns där utan att vi behöver skriva om koden. Och sen kan vi utveckla den klassen vidare med speciella saker. Och det kan vi kolla på i vecka 3. Kommer vi kolla på sånt. Sen, det som finns med i namnet, det är ju då UML som vi står här då på tavlan. Ett UML-diagram. Så vi kommer kolla på två stycken sådana här diagram. Det ena är då klassdiagram som vi visade i måndags. Och sen kommer vi också ha sekvensdiagram, vilket finns här någonstans. Och då visar vi typ så här. Så då visar vi interaktionen mellan olika objekt och klasser. Så här är det då förenklat. Så här är det typ, detta ska föreställa en restaurang, hur det ser ut när vi beställer mat. Att då har vi ju besökaren på restaurangen, pratar med servitören och så använder då metoden order food kan vi säga. Och när han har gjort det så går servitören vidare till kocken och anropar då order food hos kocken. Och sen så kommer han då tillaga den. När det är klart så meddelar han till servitören att nu ska du plocka upp den och så serverar han den. Så det är samma sak då som vi kan göra med objekt och klasser. Så här till exempel med transfer hade vi kunnat rita ett diagram där vi då har en användare som på sitt konto väljer transfer och så ska du dra en pil till det andra kontoobjektet att där ska vi göra deposit så görs den och så går en pil tillbaka att nu har vi gjort klart deposit och då skickar vi tillbaka och sådär. Så därför visa interaktion och mer dynamisk bild av våra system. Och sen har vi då testning. Har ni gjort testning i någon annan kurs? Det har ni inte, va? Nej, detta var första. Vi är ju vana vid, eller ni är vana vid nu när ni pluggar, att ni får en uppgift, ni skriver en kod och sen när den är godkänt då gör vi ingenting mer med koden. Då är vi liksom klara, då tänker vi inte på det mer. Men så funkar det inte ut i arbetslivet. Där kommer ni skriva en kod och sen så kommer ni jobba kvar i den koden och jobba kvar i den koden. Det kommer släppas till kund och kunden kommer komma med feedback, hitta fel. Ni kommer fortsätta jobba i den koden. Och då vill ni ha kod som går att underhålla, maintaina den. Så för då hjälpa oss själva med att försäkra oss om att vi inte introducerar fler fel när vi uppdaterar saker. Så har vi då skrivit tester. Så för vår kontoklass har vi skrivit ett test där vi testar deposit-metoden. Så då skapar vi ett objekt och sen så sätter in 100 kronor. Och så efter den gjort så kollar vi att det finns 100 kronor extra på kontot. Och då har vi som tester för typ alla metoderna. Sen när vi uppdaterar någonting då kör vi testerna igen för att se att ja, men den gamla funktionaliteten den funkar fortfarande. Typ. Det är en vanlig anledning till testning, men det finns mycket mer. Men det är så. Och vad vi har kvar, vi har Flask som då är ett webbramverk som vi ska börja med nästa vecka då. Ja, det är inte så mycket mer att säga om det. Det kommer sen. Så innehållet i kursen, vilket jag typ tog här precis. Objektorientering, datastruktur, algoritmer, objektorienterad analys och design med UML. Programstruktioner, testning, webbaserade teknologier, sen utvecklingsmiljö. Det kör vi ju. Så den här webbsidan ni ska skapa, den ska driftsättas på studentservern. Ni ska lära er, ja.
kan läsa det om ni tycker det är intressant. Men att ni ska kunna visa att ni har lärt er de sakerna som det står att ni ska kunna. Ni ska självständigt kunna utveckla det utifrån en specifikation. Så då projektet får vi se att ni kan det. Ja, typ så. Så kursmomenten denna veckan är det då objekt och UML. Nästa vecka så lägger vi då på flask och testning, om det finns en bild här. Så här har vi gjort en väldigt simpel hemsida med hjälp av flask och ramverket Bootstrap. Har ni talat om Bootstrap förut? Yes, där nickas det. Det är ju då ett CSS-ramverk för att göra design på sidor som det vi använder oss av i kursen, för att jag kan inte göra design, så då är det lättare att använda ett ramverk. Och där ska ni då börja med det här Yahtzee-spelet. Så ni ska skapa klasser för tärningar. Och sen så ska man då ha en webbsida där man visar upp. När man laddar om sidan så slår man om tärningarna helt enkelt. Så ska man då visa upp vilka värden man får. Det är typ det vi gör i kursmomentet. Vi börjar rätt simpelt. Och sen ska ni med skriva tester för tärningarna. Så att ni då vet att tärningarna funkar som de ska. Då blir det ju som när ni kör DBWeb-test. Det är ju tester som körs i bakgrunden där. Så nu ska ni utveckla de testerna själva. Ja. Kursmöte efter det, 03. Då börjar vi med klassrelationer. Så då kollar vi på det här som heter arv i objektorienteringen. Så här är ett exempel med bilar. Så då kan man se det som att alla bilar har en viss likhet. En viss, något som är gemensamt generellt. Men sen kan vi specialisera dem som tvåhjulsdriven bil och fyrhjulsdriven bil. Och sen fyrhjulsdrivna så finns det Ford Bronco och Ford Explorer som du har någonting separat. Men går man uppåt i ledet så har de alla någonting gemensamt. Så då menar jag då tanken att de ska fyrhjulsdrivna bilen ska låna attribut och metoder från bilklassen. Precis som tvåhjulsdrivna gör. Men det är någonting här emellan dem som skiljer. Men vi slipper skriva om denna koden för att härifrån används detta automatiskt. Och samma sätt här att dessa två bilarna har de här sakerna gemensamt, den koden. Men någonting gör vi annorlunda i bara denna koden här. Så uppgiften, kommer jag inte ihåg exakt vad det är. Men vi ska jobba vidare med Yahtzee i alla fall. Frågan är vad ni ska göra. Sen slänger till regler. Så om ni alla har spelat Yahtzee så är det vi slår 5 tärningar. Och så kan man, ska man ju då antingen få par på tärningarna, 3 lika, 4 eller lika. Så här ska ni skriva en klass för varje sån regel som kollar om tärningarna man har slagit uppfyller någon av kraven då. Så det här ser lite avancerat ut, men det lär vi oss. Och så ska ni då fortsätta utveckla webbsidan. 04, då är det vi ska lära oss mer om UML-läggaren. Och vi kommer även prata mer testning. Så jag gör lite mer avancerade tester. Ska vi kolla på hur man gör. Uppgiften är ännu mer Yahtzee. Så då ska man ha mer ett fullt fungerande spel. Så här kan det se ut då. Så här har vi då 5 tärningar. Och så ska man kunna välja om man vill slå om några tärningar eller behålla några. Och sen här ska man då kunna välja vilken regel man vill använda för att poängsätta de tärningarna. Och här kan man till exempel se att vi redan har fått poäng för 6 poängstärningarna. Och sådär. Och där finns en video med det. Sen lämnar vi det. Vi har jobbat med i 4 veckor. Och går över till datastrukturer istället. Och det här vi då ska skapa vår egna lista. Och en kö. Så här har vi en bild på en lista. Hur det kan se ut. Så då skapar vi en klass. Kommer vi fortfarande jobba objektorienterat. Så vi har en klass som har ett attribut som är data. Och det är då elementvärdet, så stoppa in en 3 så ska den hållas där. Men så finns det också ett attribut som håller nästa objekt från klassen, vilket i sin tur har ett värde. Och den har ju också en attribut till nästa värde. Så vi bygger upp en kedja av alla elementen som är i listan. Och så kommer vi prata med lite om Arrayer, hur det funkar, andra datastrukturer. Och här har vi då tidigare år så har vi inte fortsatt mer med Yahtzee utan vi klarar med. Men vi ska försöka få in uppgiften här så vi fortsätter med Yahtzee.
Och sen finns det ett nytt Python-modul som jag har byggt, som ni får använda om ni vill, för att visualisera era listor. Det blir väldigt lätt. Det är så många olika objekt som ska hänga ihop, så det blir lätt att tappa bort sig själv hur sakerna fungerar. Och sen är det lätt att man har något fel i koden, så då vet man inte riktigt att de här referenserna är rätt. Så det har utvecklat ett verktyg som kan rita en bild av er datastruktur. Så här har vi ett exempel på hur en egenskapad lista då ser ut. Och här har vi ett binärt sökträd som ni ska göra i KMOM07 blir det. Så det är helt enkelt ett verktyg för att visualisera datastrukturerna ni skapar. Och det har funkat väldigt bra, studenterna är nöjda med det. Det funkar inte. Nej. Så. Och sen efter det kör vi sorteringsalgoritmer. Då vi pratar om hur vi då sorterar de här listorna. Så tanken är att ni ska skriva en algoritm som sorterar listan ni skapar här uppe. Och det finns ju en mängd olika sorteringsalgoritmer. Här har vi ett exempel på en merge sort. Så har vi en lista med ett antal element. Så då, hur den funkar är så att man då delar upp den i två. Så man har två listor. Sen delar man upp den igen tills man har ett av, så man bara har ett värde för sig. Och sen lägger man ihop de två och två i rätt ordning. Så här byter vi då plats på 38 och 27. Här byter vi plats på de två. De är samma ordning och den är för sig själv. Så då har vi slått ihop dem här och sen så går vi ner till nästa steg och så då slår vi ihop dem igen i rätt ordning. Och sen till slut har vi då sorterat den hela strukturen. Lättförståeligt i tanke, mycket svårare att implementera i kod kan jag säga. Och då kommer vi också in på lite här en svårighet som är just med dator och kod. Det är att vi kan ju se en överblick här. Vi ser ju alla värdena. Vi kan väldigt enkelt läsa, visserligen, ja men trean, då stoppar vi den först och så vidare. Men en dator kan inte det. En dator kan bara ha koll på två saker samtidigt. Den kan bara jämföra det värdet med det värdet. Och sen det värdet med det värdet, eller det värdet med det värdet. Det har ingen överblickssyn. Och det är det som gör det svårt att skriva sorteringsalgoritmer. Att vi måste skriva, hitta på något smart sätt att få datorn att jämföra alla så snabbt som möjligt. Alla värden behöver jämföras med allas på något sätt för att de då ska bli sorterade i rätt ordning. Vi kommer också kolla på rekursion, vilket är fin bild här. När funktioner anropar sig själva, som vi skapar. Några har ju råkat göra det i Python-kursen och tidigare kurser, och då får man ofta en sån här evighetsrekursion att datorn hänger sig för att man har en funktion som anropar sig själv i all evighet. Så datorn liksom börjar aldrig jobba för att den bara anropar sig själv. Men nu ska vi medvetet skriva sådana funktioner. Men då är det väldigt viktigt att man alltid har ett basfall som det kallas. Så att vi kollar då att när vi uppnått detta målet, då avslutar vi rekursionen och jobbar oss tillbaka igen. De har någon fin bild på det. Ja, typ här. Så här finns då en funktion. Oklart vad den gör. Den summerar någonting. Så då anropar man den. Så då ser vi att den i sin tur anropar funktionen igen. Med då 5 var första inputvärdet. Och sen blir det 4. Och sen går ni här igen. Då är värdet 3. Går ner 2, 1. Och sen är vi här. Då avslutar vi den. Och så jobbar vi oss uppåt igen. Så från denna går vi tillbaka till första anropet. Och här returnerar vi värdet 3. Och så går vi upp hit. Och här returnerar vi värdet 6. Här returnerar vi värdet 10. Här returnerar vi värdet 15. Och sen här kommer vi tillbaka där vi var ifrån. Svårt att hänga med på nu utan att veta vad det är, misstänker jag. Men det kommer ni lära er om x antal veckor. Vad det är, hur man gör dem. Även när man kan det så är det svårt, kan jag ju säga. Det är alltid jättejobbigt när man behöver en rekursiv funktion. För att det är, man är inte van att tänka på det sättet. De flesta människor i alla fall. Så jag tycker med det är svårt. Sen har vi då träddatastrukturen. Och här har vi då ett binärt sökträd. Så igen då att vi har då kedja med objekt som refererar till varandra. Så det speciella med det här trädtypen, det finns då flera olika trädtyper. Och alla har någon egenskap. Så detta är binärt, det här trädet. Det betyder att det max kan ha 2 barn varje nod. Och ett sånt här sökträd, det betyder att
barnet till vänster är alltid lägre än föregående nod. Så här, det första värdet vi lade till, det var en 8. Sen efter det kanske det till en 3, då ska det vara till vänster om 8. 6, ja men det är lägre än 3, men det är, eller lägre än 8, men den är högre än 3, så därför finns det här nere. Så alla värden över 8, de finns då till höger, och alla värden lägre finns till vänster. Och att vi just har denna regeln eller specialiteten underlättar i vissa speciella fall när man gör vissa typer av funktionalitet och operationer. Och vissa tillfällen så kanske det blir långsammare istället. Så då ska vi prata lite om, ja, när passar det att använda vilken datastruktur typ. Leta efter en bild, men den är kanske, eller en länk. Nej, det var inte den. Nej, ja. Den tar vi sen när vi kommer dit. Så då ska ni bara implementera den trädatastrukturen. Och sen projektet. Det är att ni ska implementera en helt ny sån här datastruktur. Denna datastrukturen heter TRIE. T-R-I-E. Hela grejen med den, eller det speciella med den, om vi tänker oss Google, så kan jag ju börja söka på någonting här. Kan jag börja skriva så, hej. Och så får jag ju förslag på en fortsättning. Så jag skriver hej, mellanslag P. Och då har jag den till, ja, men då kan du, då finns det ett ord som heter å, eller efter så blir det på. Och hela grejen med den datastrukturen, att vi kan bygga upp en ordlista. Och så har vi varje bokstav för sig. Och i den bokstaven finns en referens till nästa bokstav. Där då finns en ord. Ett ord som är sammanhängande. Så här är ju då till exempel. P och O finns efter varandra. Så när vi skriver någonting så kan vi väldigt enkelt bara fortsätta neråt i trädet. För att få förslag på ett ord som existerar här. Men om det finns någon bra bild på det. För att det ska finnas en länk någonstans med tips. Ja, här. Ja, så till exempel här då, ordet do. Det är ju består av bokstäverna D och O. Och inte den är så jättebra. Ja, men det finns ju då fler ord som börjar på D. Och så tänkte jag då att det ska fortsätta med fler barn neråt efter D. Vad finns det mer för ord på D? Dad. Så då hade vi haft en streck neråt till A här. Och från A1 så finns det en referens ner till D. Och, ja, precis. Dad. Och så vidare. Häftig datastruktur, inte lika svår som det binära sökträdet. Så många brukar tycka att, förut i alla fall brukar jag tycka att projektet är enklare än det andra i kursen. Men det är mer för då har man ju lärt sig allting man ska visa upp i projektet. Men så har man fått väldigt mycket tid på sig. Så det är därför jag har utökat kursen med ett extra kursmoment detta året. Att jag delade ju, det gamla kommunalet delade jag på 2. För att... man hade för mycket tid på sig på projektet. Så då har man en vecka på sig mindre. Men jag tror det ska gå bra ändå. Kurslitteratur. Nu har jag nämnt Mondes. Boken. Jag har glömt uppdatera länken. Det måste jag göra. Läs. Anvisningar. Studieplan, lektionsplan. Det kan ni alla. Ni vet när det finns. Just det. Härligt nytt i de andra kurserna. I och med att vi bara brukar 7 kursmoment så brukar det vara kom 0102 för första poängen. 0304 för andra poängen och så vidare. Här så är det, bör man klara kom 01 till 03 för få 2,5 HP. 04 till 05 för få 2,5 HP. Och 6 till projektet för 2,5 HP. Så ni är medvetna om det. Så man behöver göra en vecka extra för att få första poängen. Och sen finns det länk till kursplanen.
Om vi inte har några frågor på det så tänkte jag bara nämna lite uppdateringen i Umbridge lite snabbt. Jag insåg precis att jag hade glömt en sak här. Men det ni kommer märka av som är nytt i Umbridge, det är att jag har försökt förkorta den här kommentaren som Umbridge skriver. Och så ska det bara då finnas en länk. Precis som här. Så det finns nu inte länk till loggfilen längre, utan det finns bara en länk direkt till filerna. Så då får man öppna denna, men denna funkar inte härifrån, just denna länken. Och sen kommer man då till en vy och där finns det en länk till loggfilen, så då klickar man på den. Så nu är det två klick istället för ett klick för att komma till loggfilen. Och sen blir det mindre text. Så första gången Umbridge gör en kommentar på en inlämning så är det typ den gamla vanliga texten. Men om man då får komplettering och lämnar in igen, då har jag kortat ner texten så att det typ bara står något gick fel denna gången. Ja, bara så ni är med på att texten är lite kortare nu än förut. Så, då tänkte jag innan vi kollar mer på objekt och klasser så tänkte jag prata lite om vad objektorientering är. En lite mer klassisk föreläsning. Jag nämnde det lite i måndags vad den programmeringsparadigm är. Som jag sa då, så är det då ett sätt att vi skriver vår kod, en stil, ett specifikt sätt. Paradigmerna kan påverka hur koden exekveras. Kan det bara vara helt visuellt. Men ofta är den strukturerad, organiserad och syntaxen. Programmeringsspråken bestämmer vilka paradigmer vi kan skriva. Så Python är ett multiparadigmspråk. Det betyder att vi kan skriva många olika typer där. Och det är då för att Python är implementerat på ett sätt att det stödjer båda. Så hade inte Python stödjit att vi kan skriva klasser, då hade vi inte kunnat göra objektorienterad kod och skrivit då enligt den paradigmen. Nämnde måndags andra paradigm som scripting. Och det är då oftast att man har en liten fil som gör en väldigt liten enskild sak. Koden rätt upp och ner, man har inte så mycket funktioner. Funktionsorienterad, som då är väldigt vanligt inom JavaScript, gillar man det. Det var det här med att man vill inte ha några konsekvenser. Så när vi anropar en funktion så ska funktionen bara påverkas av vad som skickas som input och ingenting annat. Till skillnad från objektorientering där man kan uppdatera ibland. Uppdaterar man objekten som skickas in men man returnerar inte någonting. Och det gillar man inte funktionsorienterad, utan då ska man alltid få ut nya värden, ska alltid returneras. Och det kommer då från matematiska funktioner, tänker man sig där. Så man gillar inte mutable data, alltså att vi kan ändra på den. Utan de gillar att det är immutable och att man alltid skapar ny data. Man förändrar aldrig datan. Sen har vi eventstyrd asynkron. Det fick ni testa på i JavaScript. Och det är då att vi har eventlyssnare som är någonting som lyssnar och någonting som sänder ett event. Så när vi vanliga som på Python, då börjar vi uppifrån och ner och sen exekverar vi kod hela tiden. Vi har alltid någonting som är igång. Medan när vi gör eventstyrd så kan det ibland vara så att vi har ingen kod som exekveras till då att någonting sänder av ett event. Och då har vi något annat som lyssnar och då börjar vi exekvera koden igen. Och sen kanske vi pausar igen tills det kommer ett nytt event och då startar vi upp det hela igen. Och sen har vi då objektorienterad, det vi ska prata om här. Och då vill vi då gruppera data med funktionalitet. Vi vill kapsla in det på något sätt, brukar man säga. Och sen när vi har metoderna, då brukar man säga att vi har attributen, de är tillstånd i ett objekt som vi kan ändra på då. Och sen metoderna, det är meddelanden som man skickar mellan objekt, brukar de säga. Jag tycker att de brukar förstå vad det innebär, men det är så de kallar det. Och programmeringsspråk kan då stödja flera. Så Python, POP, JavaScript, de är sådana multiparadigmspråk. De som kommer från Java till exempel, där måste man skriva objektorienterad kod. Du kan inte skriva något, du kan inte skriva något annat. Du kan göra andra paradigmer tillsammans med objektorienterat, men du måste alltid ha det i grunden. Så det finns vissa speciella typer av funktioner som kommer från funktionsorienterad kod. Och då brukar man prata om filter, reduce, map. Jag vet inte om ni fick testa dem i JavaScript. Ja, precis. Det är en väldigt klassisk
funktionsorienterade funktioner. Men de finns ofta i flera andra språk. Till exempel kan du använda dem fortfarande i Java. Men all kod runt omkring kommer fortfarande vara objektorienterad. Även om du kan använda funktionsorienterade funktioner. Ja, nu hade jag glömt att förbereda. Men jag tänkte visa ett exempel här. Så vi får köra lite snabbt. Jag hade möte precis innan detta, så jag var lite sen hit. Jo.py. Så borde det vara. Precis, så här har vi en, kan inte förkorta den. Så. Här har vi en objektorienterad kod för en anställd person. Klass. Så vi, klassen heter employee, den har en konstruktor som då till varje anställd har vi ett kopplat ett namn och en lön. Kan du se att lön är privat, name är publikt bland annat. Vi har två metoder, vi har en som ändrar lönen. Så då kan vi ju se att man då skickar in en summa till den och sen så uppdaterar vi då attributet salary. Så här pratar vi då igen om så här konsekvenser och side effects som vi gillar i objektorientering. Att vi returnerar inte någonting här, utan här uppdaterar vi tillståndet i objektet. Så att den får ett nytt värde på ett attribut. Och sen har vi en metod som bara skriver ut datan vi har. Så för att använda det så har jag en lista där vi skapar två stycken anställda. Där vi skickar in dem. Så om vi då ska gälla de här löneökning så kan vi göra det genom att lägga en for loop. Och sen bara anropar vi change salary här. Så vi uppdaterar det vi har. Vi får inte ut någonting nytt. Och sen så skriver vi ut informationen om dem. Vi skippar en körande. Och sen om man då ska kolla på det som funktionsorienterad kod. Fel på indentationen här. Så. Här har vi ju inga klasser då. Utan här har vi då en. Vad heter det? En lista med listor. Matris. Så en lista som innehåller två listor. Och där har vi då bara indexpositionen i namnet. Och någon instruktion där lönen de har. Vi har två funktioner. Så vi har en som heter change salaries. Och där behöver vi då skicka in listan med de anställda och hur mycket vi ska öka deras löner med. Och här då att här gäller då funktionsorienterat inte att vi ändrar värden i listan vi har här. Så här skapar vi en helt ny tom lista och så i den kommer vi då lägga till de här anställda igen med ny uppdaterade värden. Så vi loopar igenom våra anställda. Vi anropar change salary, så då tar vi gamla lönen plus tillägget, returnera det. Och så lägger vi till det tillsammans med den anställda. Så när vi gjort dem alla så returnerar vi en ny lista. Så här efter vi anropar denna så kommer vi att kvar den gamla listan med de gamla värdena och en ny lista med uppdaterade värden. Vilket då är väldigt typiskt funktionsorienterad kod. Så här uppe skapade vi dem. Egentligen borde de ligga här nere. Så. Så uppdaterar deras kod och sen så får vi tillbaka en ny lista och sen använder vi den här och skriver ut. Så man kollar på dem bredvid varandra. Så liten skärm här. Så man kan notera att funktionsorienterade har några färre rader kod. Vilket är ganska klassiskt funktionsorienterat versus objektorienterat. Att när du skriver objektorienterat så behöver du skriva några fler rader kod. Det finns ju folk som avskyr objektorienterad kod. Det finns folk som avskyr funktionsorienterad kod. Man kan googla på nätet så kan man läsa massa vilda debatter om vilket som är det enda rätta, vilket man borde hålla på med och så vidare. Och då, de som ogillar objektorienterat brukar då klaga på att man behöver skriva mer kod för att göra samma sak. Men samtidigt någonting man brukar
En fördel med det brukar vara att du får mer lättläst kod. Den blir mer självdokumenterad. Så här till exempel i den funktionsorienterade. Här tar vi employee indexvärde 1 och ökar med någonting. Men om vi bara läser den här koden och inte kan se det här. Okej, vad innehåller ettan för någonting? Vad refererar det till? Det vet jag inte. Medan jag läser den objektorienterade, då ser vi ju, då är det lite tydligt här. Ja, men det är salaryn vi ökar med en summa. Och det är då fördel med den objektorienterade. Så det finns en kille som skapade ett väldigt känt funktionsorienterat språk som heter, jag kommer inte ihåg om det var Haskell eller El om han skapade. Men han sa det att den enda anledningen att objektorienterad kod används, det är för att det finns så många stora företag som behöver anställa jättemånga utvecklare. Och när man behöver anställa så många utvecklare, då kommer du behöva anställa mediokra utvecklare. Och de kan bara förstå objektorienterad kod. Så alla som är bra på att programmera, de kommer då använda funktionsorienterad kod istället, tycker han. Men jag tycker ju, det är ju samtidigt någonting positivt då att koden blir lättläst och självdokumenterad om man skriver objektorienterad kod, vilket är ju någonting vi vill för att vi vill kunna förstå. Så alla håller inte riktigt med han om det han sa, men han har sagt det, vilket är lite kontroversiellt. Och det säger också någonting om att man då vill undvika och bara ha siffror så här löst i sin kod. För att det är svårt att förstå dem. Så här hade vi ju istället velat kanske skapa en konstant som heter salary index lika med 1. Och sen så använder vi den där istället. För att vi då ska lättare kunna läsa koden och förstå det som händer. Ja. Så vad ingår objektorientering? Det är inte enbart att skriva koden. Utan man brukar prata om 3 olika steg. Och att vi har en objektorienterad analys, sen har vi en design och sen har vi programmering. Analysen, det är oftast någonting vi gör innan vi börjar programmera. Då är det när vi kanske bestämt att vi ska utveckla någonting eller vi har fått en uppgift av någon. Då bör vi skissa ner, tänka ut, okej, vilka klasser eller vilka krav är det vi ska uppfylla med den här uppgiften. Så vanligtvis när man är klar med detta steget, analysen, då har man en kravslista som resultat efter detta. Så man vet allting man ska implementera, all funktionalitet som ska finnas och sånt. Och då går man vidare med analysen och så kollar vi på kravlistan och då börjar vi spåna om, okej, hur ska vi bygga det här systemet? Hur ska det se ut? Vilka klasser ska finnas? Behöver det finnas vissa specifika objekt med? Eller genereras allting bara hejvilt? Och här är det vanligtvis att man skapar de här UML-diagrammen i denna steget. Så då att vi förplanerar. Och sen när vi då har alla dessa UML-diagrammen, då är det ibland väldigt lätt att gå till sista steget, att vi faktiskt skriver koden. Så då kollar vi på UML-diagrammen och sen så översätter vi det till kod. Och då kan vi ju ha, någonstans fanns det en bild på typ så här 20 olika diagram. Du kan göra alla de här diagrammen i förväg och då blir det ju väldigt tydligt vad du skriver för kod när du gör det. Men det är väldigt få människor som åker sitta alla att skriva alla de diagrammen. Men man kan få ett hum av arkitekturen av kod man behöver skriva. Vilka klasser ska finnas? Vilka metoder måste vi ha med? För att då förväntar vi oss att det finns en annan klass som använder sig av withdraw kanske. Så då måste vi ha den. Så det är de 3 stegen man brukar prata om. Nu för tiden så är väl designfasen inte lika stor som det var förut. På 90-talet och förut, då var det väldigt populärt att man skrev kod enligt vattenfallsmetoden. Någon som har pratat om den med er? Nej. Då är det oftast att man gör så här väldigt stegvis. Så vi jobbar ett företag, vi ska utveckla en ny produkt. Okej, då börjar vi med analysen. Vad ska vi göra för någonting? Skriv en kravslista. Sen går vi ner till designfasen. Vi tänker verkligen ut precis allt som ska finnas i systemet, alla delar. Vi skriver 1000 olika sådana här diagram, alla olika typer som finns. Och sen efter det så går vi ner till programmeringen. Och då ska vi bara utveckla det som finns i diagrammen. Så problemet med den här vad kallar det? Metoden, vattenfall då, det är att den är väldigt oföränderlig.
Vi kan inte bara, vi går inte tillbaka och uppdatera någonting, utan det är som ett vattenfall. Vi börjar uppifrån och så gör vi klart det, så går vi ner och sen ner och så ner. Och då upptäckte många att, aha, men när vi väl kommer till utvecklingsfasen, då var det kanske någonting vi missade i designfasen som vi inte tänkte på. Att ja, men denna metoden kanske inte riktigt kan använda på detta sättet som vi tänkte när vi gjorde detta. Men då har vi ju byggt ett helt system, eller vi har ritat upp ett helt system där vi tror att det funkar så. Så då har man väl upptäckt att göra allt det här i förväg, det låser in oss lite för väl hårt när vi kommer till programmeringsfasen. Och då blir det jobbigt att gå tillbaka, för då behöver du gå tillbaka och ändra alla diagrammen vi redan har ritat. Så har du 100 diagram, då tar det rätt lång tid att uppdatera alla dem. Och det är ingen som vill göra det, för det är jättetråkigt. Så nu för tiden använder man mer agile utvecklingsmetodik. Och då handlar det mer om att vi gör saker i iterationer istället. Så då börjar vi kanske att göra analys för en liten del av systemet vi ska utveckla. Sen när vi har gjort det, då gör vi designen bara för den lilla delen. Och sen utvecklingen för den delen. När vi är klart med det. Och där är det då lättare att ändra saker. I och med att vi inte har gjort det för hela systemet. Utan bara en liten del. Då börjar vi om. Och så går vi upp till analysfasen igen. Och så gör vi det för en annan del av systemet. När vi har det. Då gör vi designen för den delen. Och sen utvecklingen. Och sen så då slår vi ihop det. Och så gör man då iterativt. Bygger vi ut tjänsten hela tiden. För då blir det lättare för oss att gå tillbaka. Och ändra och förbättra saker. Och man har också mycket slutat med hela den här. Rita upp UML-diagram som designfas, just för att det tar så en himla lång tid att rita upp det. Så det används inte så mycket längre. Utan nu används kanske mer UML-diagram som dokumentation, skisser. Är det väl mer vanligt att när vi designar så bestämmer vi kanske inte om det ska se ut exakt så här, utan där, ja, vi ska ty på den här arkitekturen, vi ska ha ty på dessa klasserna. Och sen så får vi se hur det går när vi utvecklar, att ja, vi kanske inte följer det, eller så gör vi det. Vi får se vad som behövs, om det funkar eller inte. Och sen med, om vi då har utvecklat ett system, vi har jättemånga klasser det står, men vi anställer nytt folk, då behöver de nyanställda, behöver ju kunna sätta sig in i det nya systemet på något sätt. Och då kan det vara bra att ha lite UML-diagram för att det blir lättöverskådligt för folk att se vad består systemet av. Så det är mer dokumentation och skissning är det nu mer för tiden än vad det var förut. Så varför gör vi objektorienterad kod? Det består att det förenklar, att vi är vana vid att tänka i objekt. Vi gillar att objektifiera saker som människor. Vi ser en kamera, ett objekt. Vi kan se två kameror. De har någonting gemensamt. De har vissa attribut och de har viss funktionalitet. Ja, men då känns det logiskt att då klumpar vi ihop det till en liten låda någonstans. Och där har vi då datan kopplat och så har vi funktionaliteten tillgänglig på det. Och som jag nämnde innan, att koden är maintainable, går att underhålla, just för att den är väldigt självdokumenterande. Den kan vara väldigt tydlig om man gör det på rätt sätt. Man kan också skriva väldigt komplicerad, otydlig objektorienterad kod. Det går också, tro mig. Vilket då folk kan tycka illa om det. Men det går. Och att skriva maintainable kod, det är någonting som ni kommer inse vikten av. I alla fall när ni kommer ut i arbetslivet. Skolan framgår det inte lika mycket som det borde egentligen. Men det är svårt att skriva, komma på kurser när ni får uppleva det. Men det är viktigt sen. Inkapsling. Då handlar det ändå att vi vill kunna dölja data och ha publik data. Vi vill kunna skapa ett API eller ett gränssnitt då. Så vi kommer på massa fina häftiga funktionaliteter i kameran. Men vi gör bara, till exempel så har vi en dosa här för att styra den webbkameran som hänger i taket. Här har jag ju bara detta är mitt gränssnitt in till webbkameran. Jag kan bara klicka på dessa knapparna. Men koden bakom i kameran, den kan ju bestå så mycket mer. Med värden och funktioner som inte finns med här. Och det är där man pratar om att dölja data och kapsla in en viss data. Och sen skapa ett publikt API med bara funktionaliteten som vi tycker de andra behöver tillgång till för att använda sig av den. Men sen kan det dölja sig mycket mer för att det faktiskt ska få det att funka. Och sen de två sista. Det kommer vi prata mer om då, kommer om 03
generisk kod och arv. Så det är lite svårt att bara förklara det så här, men jag pratar om att vi kan då ärva funktionalitet från andra klasser. Så det tar vi då, tycker jag. Kan man säga? Nej. Jag har fått fråga i kursen några gånger och i Python-kursen varför man ska lära sig Python-kod. Varför ska man programmera Python? Och då på så här lite, frågar man vissa typer av människor så kommer de säga att det finns absolut ingen anledning att läsa Python. Lära JavaScript eller C-sharp istället. Det används mycket mer ute i industrin. Men Python har vuxit jättemycket de senaste åren. Och det får mer och mer användning ute i industrierna också. Det är väldigt bra på vissa saker och mindre bra på annat. Men man brukar skämta och säga att Python är det näst bästa språket för alla problem. Man brukar säga att du ska välja ett programmeringsspråk efter vilket problem du ska lösa. Så ska du göra en webbsida. Om då kanske du ska göra JavaScript för att det är det vanligaste språket för det. Men ibland så ska man ju göra större grejer. Så då behöver du utveckla mer än bara en webbsida. Och då kanske du vill skriva all kod i ett språk. Ja, men då kanske du väljer Python då. Python är väldigt lätt att skriva i. Det går väldigt snabbt att skriva en lösning. Många andra programmeringsspråk så ja, de är mer avancerade. Det finns inte lika mycket färdigt och så vidare. Så då är det inte lika bra. Eller går inte lika snabbt. Men Python används bland annat till dataanalysering. Vilket kanske inte riktigt ni kommer jobba med, ni som sitter här. Men det har också då en hel del populära webbramverk. Så Flask som vi ska använda i kursen är ett av de mer populära ramverken. Så finns det som heter Django som är det populäraste. Men det är lite större det ramverket så därför vill vi inte ha det i kursen för att det blir för mycket om man ska göra liksom hela det stora. Men det Instagram skrevs i alla fall förr i tiden var det utvecklat i Django-ramverket. Jag vet inte om de har skrivit om koden, det är mycket möjligt, det var länge sedan de utvecklade det. Man kan lätt använda det tillsammans med C++ och C. Så Python får ofta kritik av att det är långsamt. Så skriver du samma kod i till exempel Python och C-språket. Då kommer Python troligen exekvera mycket snabbare än eller C-språket. C-koden exekveras snabbare än Python-koden. Det är bara det att det går dubbelt så snabbt att skriva Python-koden som C-koden. Så det är sånt man behöver göra med. Är prestandan viktigt för mig? Eller det viktiga är att jag kan skriva enkel kod? Men fördelen med Python det är att i Python så kan du exekvera C-kod. Så då kan du bryta ut den viktiga delen som behöver exekvera jättesnabbt. Skriva den i C. Och sen all kod runt omkring, den skriver du Python. Och sen då bara inkluderar du C-koden där i. Så jag kollade på en YouTube-video där någon kille som byggde en robot för att bygga pussel. Så han byggde en jättestor robot som då kan ta pusselbitar och sätta ut dem på rätt plats. Sådär. Och så skrev han någon fin algoritm i Python då för att var ska de här bitarna sitta någonstans på planen. Och då sa han det att nu vet jag att nu kommer jag få massa kommentarer om detta. För då tog det typ 24 timmar för den här algoritmen att köra. Den är jättelångsam. Så sa han det. Ja, ni vet, kommer få massa kommentarer här nu om att du skulle skriva detta C istället. Så kommer det exekvera på 2 minuter istället. Så sa han det. Ja, men då hade jag ju fortfarande suttit här och skrivit koden. Och hade inte kunnat spela in den här videon. Och det är väl lite det som kan vara grejen där då. Microsoft gillar att använda Python nu för tiden. De gör det till väldigt många grejer. Används det. Vad har vi mer? Dropbox har skrivit i Python bland annat. Den här tjänsten för filer och sådär. Så det är mycket används för Python nu för tiden. Så. Då tänkte vi ta en paus. Om vi inte har några frågor. Nej. Då kör vi. Vad ska vi köra? 10 minuters paus. Blir det bra? Då är vi tillbaka kvart över. Så kodar vi lite mer bankklasser. Kör vi på.
Då ljudet på igen. Tänker vi köra igång igen. Så nu är vi sådär. Penna. Utveckla vidare vårt bank lite. Så nu har jag inte tänkt efter jättemycket vad vi ska göra. Men vi kör på den. Ska se hur mycket ser man av skärmen. Där ja. Så vi tänker att vi skapar en ägare också. På något sätt. För det är så innan. Nu har vi bara en ägare som är en sträng. Så antingen får vi ha en jättelång sträng med massa information i på något sätt och separera den. Eller så skapar vi en egen klass för den. Så blir det ju lättare att hantera och jobba med. Så då vill vi ju att owner-attributet ska innehålla ett objekt av ägarklassen. Så här borde då istället stå owner då, om vi har en klass som heter det. Så om vi skapar en ny klass här. Nu ser till om detta kommer vägen sen. Så vad kan vi tänka oss ha för information på en ägare? Vi behöver lite namn såklart. Så kan vi börja med det. Och det kan vi köra en sträng på. Sen frågan, ska det vara publikt eller privat? Kan man ju fråga sig då. Känner ni? Publikt eller privat? Ja. Det spelar kanske inte jättestor roll. Det är inte jättekänsligt. Så den kan ju vara publik. Vad ska vi mer ha? Privat personnummer, precis. Och den är lite känslig då. Så den vill vi ju då inte ha publik. Jag tror det heter SSN typ på engelska. Och det får väl vara en sträng. För vi kan inte ha bindelsträck i heltal. Så denna vill vi ju inte kunna. Vi vill ju inte kunna ändra på den. Så då får vi ju bestämma vårt publika API. Hur man ska kunna jobba med den här. Så det vi troligen kommer vilja ha sen. Det är ju då en funktion som enbart returnerar värdet. Så att man kan se vad det är för någonting. Men vi kan inte ändra på det på något sätt. Vad kan man mer ha? En adress typ. Också en sträng. Kan man vara publikt. Inte så känsligt. Ja. Ganska nöjda oss med det. Så länge. Och då tar vi metoder. Såvida inte jag har glömt något attribut på ägaren. Kan ni säga till. Nu tycker jag både med något. Vi sa en metod för personnummer. Så då kan den heta typ get SSN. Som då är det klassiska namnet på sådana metoder. Och där behöver vi inte skicka in någonting. För att vi har kört på objektet. Python automatiskt skickar ju in self. Så där behöver vi inte skriva upp. Så då gör vi bara stänga med den. Och så ska den då returnera en sträng. Och denna borde ju då vara publik. För annars så kan vi ju inte använda den för att få ut personnumret. Så det var ett plus. Ska vi ha några fler funktioner? Är det något? Precis. Behöver något för att identifiera ägaren med kontot. Så då kommer vi till ett klassiskt så här grej med objektorientering. Kan se som. Vi har ju ett ägaren kommer ha kontoobjekt. Kontoobjekt har en ägare. Här skriver vi då att ägare ska vara ett helt objekt.
Så då är frågan, behöver vi referens från kontot till ägare eller ägare till konto, eller behöver vi båda delar? Så om du har en ägare i ett ägarobjekt i din kod, jag skapar ett objekt med mitt namn, Andreas, och något personnummer och så vidare. Bla bla. Och sen vill vi göra något i koden. Utifrån det objektet vill vi komma åt vilka konton jag äger. Eller i koden kommer vi istället utgå från konton, och sen när vi vill, och sen därifrån så vill vi veta vem som äger kontot. Mm, precis. Så sa det att när man kollar bankappen så brukar man ju ha sin användarbio, där ser man alla kontorna. Precis. Så då, det borde vi ju lägga till då. Det borde vi ha innan det här stacket då. Accounts. Och vad ska det vara då? Vi kan ju ha flera konton, så det kan ju inte vara ett konto bara. Utan då kan man ju ha en lista som innehåller alla konton. Och när vi då, och då vill vi ju visa upp att vi ska ha en lista med objekt från en viss klass. Och då gör man det genom att skriva list. Och sen öppningsklammer. Och här skriver vi då klassen för objekten som ska finnas där. Så här skriver vi account. Och sen stänger vi den. Så en lista med kontoobjekt ska den innehålla. Och den kan väl också vara publik. Men det, då blir det vackert. På något sätt. Och då är frågan också sen då, ska vi ha kvar denna referensen? Behövs den fortfarande? Eller kan man ta väck den? Mm. Det beror på lite hur vi implementerar koden och vad man gör i systemet. Nu har vi ju väldigt begränsat system här, vi gör inte så mycket med det. Så för oss kan det troligen kvitta om vi har med den eller inte. Men hade vi då byggt ett faktiskt stort banksystem, då finns det säkert någonstans i koden där det här varit användbart att ha den referensen också. Och troligen så hade vi väl också, nu kanske vi skriver systemet så att alla konton vi skapar, de ligger bara i sådana här listor. Men hade vi skrivit ordentligt system, då hade vi troligen haft en egen separat lista som innehöll alla konton banken har. Så att det finns referenser till dem där via också. Så att de inte bara ligger dolda här i. Så det är mycket, mycket sånt man behöver ta ställning till. Var referenser till olika objekt ska ligga någonstans. Och vilka konsekvenser kommer det få när vi jobbar vidare i koden. Och det också, ju större system vi bygger, ju mer relevant blir tanken. För när vi har ett litet system, då kan vi oftast göra någon liten små lösning för att komma runt det. Men när vi har större system, då blir det oftast jobbigare. Och därför är det bra hela med det här att man jobbar då iterativt. Att vi gör en liten del åt gången. Och sen då bygger vi ut det så småningom hela tiden. För då kan vi enklare gå tillbaka och anpassa om koden för vad vi vill göra härnäst. Men det är sånt ni kommer att lära er mer om efter sommaren när ni läser era projektkurser. Då kommer de prata lite sånt mer agile arbetsmetodik. Så vi börjar väl utveckla, implementera det. Och så ser vi var vi kommer någonstans. Sen då man tänker UML-diagram, som vi kommer att kolla mer på om 2 veckor. Då hade vi skulle dra pilar här emellan också. För det finns ju en relation mellan ägaren och kontot här nu. Här har vi en referens till den. Och vi har också en referens här till den. Och det kan vi då rita upp med pilar mellan dem. Enligt UML-syntaxen. Vi utvecklar en ägare. Då ska vi
skärm. Kom ihåg vad det är vi har för kod här. Ja, så vi skapar väl en ny fil. Skapar en klass. Oj. Och vi behöver såklart en konstruktor. Define. Understreck. Init. Understreck. Kolon. Och här då. Self. Skickar vi alltid med. Konstruktorn måste alltid vara en instansmetod. Och vad skulle vi ha sen? Vi skulle ha namn, personnummer och adress. Ingen av dem borde vi ju generera inifrån konstruktorn. Alla borde ju komma utifrån när vi skapar. Så då behöver vi ju ha med dem i parameterlistan. Namn, SSN, address. Och här behöver vi då lägga till dem på instansen. Så self.name är lika med name. Self.ssn är lika med ssn. Self.adress är lika med adress. Owner. Så. Och sen hade vi vår kontolista också. Troligen så har vi ju inga konton innan vi har skapat användaren. Så då borde det räcka med bara skapa en tom lista. Så self.accounts lika med en tom lista. Och vad hade vi mer? Vi hade vår get-metod för SSN. Så define get SSN som då är en instansmetod för att det ligger på instansen. Så då behöver vi ta emot self. Och här gör vi bara return self.ssn. Jag vill skriva. Ja, det här är ju egentligen hela ägarklassen. Det är inte mycket mer än så. Men vi får väl försöka skapa något och lägga ihop dem. Det här kan vi ta vilket. Så jag tänker vi skapar en ny fil där vi försöker jobba med de här två tillsammans. Så jag gör sån här. If name är lika med main. Ni kommer ihåg vad det där gör för någonting? Nej. Eller? Jag tolkar det som att vi inte riktigt kommer ihåg vad det gör. Det används ju för att kolla. Startar vi denna filen och exekverar den? Eller importerar vi filen? Så varenda gång vi startar. Varenda gång Python läser in och startar en fil så sätter den här variabeln någonstans. Och om vi har skrivit Python 3 classes.py tror jag den heter. Startar vi programmet på detta sättet då kommer den variabeln få det värdet. Och innan hade vi då import coin här uppe. När vi importerar filen då kommer den också få name-variablen satt. Men då kommer den innehålla namnet på filen som importeras. Så i coin kommer det vara värdet vara coin. Så här säger vi, om name är lika med main. Då betyder det att vi har startat denna filen specifikt. Och då vill jag exekvera den här koden. Medan om vi importerar denna filen. Då blir name classes.py istället. Så då vill vi inte köra denna koden. För när vi importerar den här filen, då vill vi bara komma åt klassen och använda oss av den. Vi vill inte köra det här nere. Bra. Så vi skapar en till fil. Kan väl heta bank. Bank.py. Så får vi se om vi skapar en klass här idag eller om vi kör den nästa vecka. Kanske. Så här tänker jag att vi vill importera dem båda så vi kan jobba med dem. Så from classes import account
from owner import owner. Så då behöver vi börja med att skapa några ägare. Tänker jag. De kommer väl innan vi skapar konton. Så ger mitt namn är lika med en ägare. Andreas. Och då sen. SSN och adress. Så du bara kör någonting. Och någonting. Två. Sådär. Kopiera det och så kör vi Marie för att vara med idag. Hon är lite äldre än mig så då börjar vi väl på 78 istället. Sådär. Och nu vill vi ha konton. Och då är frågan. Ska vi skapa kontona här ute först? Och sen skickar vi in dem och lägger till dem här. Eller vill vi skapa en funktion i ägare eller metod i ägareklassen. Att objektet kontot skapas här inne. Och så lägger man till det. Vilket känns bäst? Vi kör magkänslan. Vill vi skapa kontorna här ute först och sen lägga till dem i ägare? Eller vill vi skapa dem i en metod i ägaren? Skapa dem utanför först och sen lägga till, eller nej. Så vi lägger till en metod i ägaren och skapar. Mm. Det går att göra det så. Problemet är att man, då får vi en viss typ av koppling mellan ägaren och kontot. Om man bara tänker kodmässigt hur det är att skriva den. Då hade det inte varit några stora problem hur vi använder den. Däremot om vi tänker när vi ska skriva tester för koden. Då blir det genast mycket jobbigare att testa ägareklassen. För i vanligt fall när vi ska lära oss enhetstester i den här kursen. Och då handlar det om att vi vill testa så små delar av koden som möjligt separat från den andra delen av koden. Så när vi testar ägarklassen. Då vill vi inte behöva bry oss om kontoklassen egentligen. Utan vi ska bara testa koden som finns i ägaren. Och om vi då skapar en metod här i. Define create account. Någonting. Account. Ja, vad det man ska skicka in för någonting. Om vi då ska testa den här metoden. Då måste vi ju implicit också testa kontoklassen när vi gör denna. Och då får vi ett sådär jobbigt beroende som vi inte vill ha riktigt. Om vi däremot skapar kontot här ute först. Då kan vi bara lägga till den här i utifrån. Och då kan vi göra samma sak när vi testar klassen. Då behöver vi inte bry oss om någon specifik koppling. Då kan vi egentligen bara lägga till vad vi vill här i denna listan. Och sen kan vi låtsas att det är ett konto. Så för att separera beroenden så föredrar vi att skapa det här ute och sen skicka in det till vår ägare istället. Sen när ni gör mer avancerade system och sånt då kommer ni lära er någonting som heter dependency injection. Så det är det med på något sätt att vi skickar in beroenden utifrån. Vi skriver inte in beroenden i koden, hårdkodar dem. För då blir det lättare att utveckla systemet vidare och testa det. Det är sånt ni kommer lära er om senare. Men det låter mer logiskt att ett konto är en instans av en högt konto än av en person. Precis. Så. Ja.
Så för att upprepa vad som sades i salen här, så känns det mer för läsbarhetsperspektivet, känns det mer logiskt att skapa den utanför för kontot till banken och sen så skickar vi in den. Mm. Så då behöver vi ju här på något sätt skapa konton. Så då är frågan hur vi, om vi bara kör A1 lika med, vad var det vi skickade in här för något? Summa, namn och ägare då. Så. Namn, löning. Och sen ägare. Precis, så då är ju frågan här hur vi då vill ha denna sambandet här emellan. Det borde ju inte vara Andreas, utan åtminstone så borde det ju vara mitt objekt där. Så vi har den referensen. Vad gör vi med ägare här? Gör vi någonting i koden med det? Jag tror inte det. Nej, så det kvittar. Så vi kör på det. Och sen här behöver vi då göra andreas.accounts.append A1. För då lägga till den. Så kan jag pensionskonto också. Så där och sen. Lägger vi till den. Så nu har jag två konton i min accountslista. Och jag har två konton där vi också kommer åt ägaren via den. Så om vi till exempel då har A1 och vill få reda på vem som äger det, kan vi göra A1.accounts. Nej, det var ju ägaren. Nej, det var konto. Så owner blir det. .name. Så kan vi ju få ut vem som äger det. Print. Så kan vi göra för A2 också. Oj. Jag har kvar coin. Sådär. Och här kan vi med då se. Kan vi det trots. Och vi klickar på den så. Där. Ägarobjekt. Någon plats 03. D0 i minnet. Och sen klickar vi på ett konto. Så ser vi att ägarobjektet som den har är 03D0 i minnet. Och samma sak för A2. Att ägarobjektet är 03D0. Så nu har vi ett objekt av konto som i sin tur har en referens till objekt av ägare. Och då kan vi så här komma åt dem genom att göra punkt. Det objektet, punktattributet ägare som refererar till ett objekt ägare. Och i det objektet så finns det ju ett attribut med namn. Så då kommer vi åt det här. Vi kan göra for count in andreas.accounts print. Vad vill vi ha ut? Typ F. Account. Account.name. Has. Och sen hur mycket pengar det har. Account.arvinget. Metod där. För. Nej, då hade vi get balance. Get balance. Money. Så då kan vi loopa igenom alla kontorna som jag äger
och då skriva ut information om det. Känns det bra så här långt? Inga frågor? Nej. Ja. Det här många brukar ha svårt att hänga med just när vi kommer till andra punkten här. Att det är ett av objekten vi skapade här. Och det i sin tur har då egna attribut. Och då kan vi bara kedja på dem här efteråt. Den brukar vara lite svår att greppa ibland. Men håll med. Lätt när jag står här fram och babblar på. Sen blir det lite jobbigare när man ska sitta där och skriva koden själv. Så är det ju alltid. Då har vi 20 minuter kvar. Och all den här koden borde då också i sin tur ligga i en klass. Så här tänker jag att vi så småningom ska skapa en klass som heter bank i tanken. Och sen brukar vi ju ha något sätt att nu hårdkodar vi allt som ska ske här. Men här hade vi ju behövt en typ Marvin loop med terminalprogram så att vi kan dynamiskt skapa nya användare, koppla på konton på de användarna och så vidare. Har vi något mer vi kan visa? Nej, det var typ det. Vi är klara med den. Vi kan väl... Har vi en kvart kvar? Nej. Vi är nog klara där för idag. Kör vi. Om vi tar några frågor. Jag höll ju över 10 minuter igår, så då kan vi sluta kvart tidigare idag. Jämnar vi ut oss lite. Tar vi en tidig lunch istället. Ja, måndags, ja. Inte igår. Förvirrande med dagar. Bra. Hur har ni påbörjat labben? Ja, känns det bra än så länge? Distans också. Ni har inte stött på några stora hinder, några frågor. Nu när jag ändå inte har något mer att prata om. Nu är ni med på distans. Det har inte varit en enda fråga än så länge idag. Det var så trevligt i måndags när man fick lite frågor att svara på. Ja. Ja. Så jag fick en fråga här då hur olika sorteringsalgoritmer ställer sig mot varandra. Och jag letade innan, bra att ni är med på distans. När jag letade innan så letade jag efter en länk som just visar upp skillnaden mellan sorteringsalgoritmerna. Men det är kanske IKOM05 den länken finns med. Det finns en video, men det finns en specifik sida som bara visar skillnaden mellan dem. Men var finns den någonstans?
kan vi ha på så länge medan jag letar fram länken. Så den visar då lite hur snabbt olika typer sorterar. Så den här nere, bubblesorten, det är typ den långsammaste som finns. Men det är samtidigt den enklaste att implementera. Så den kommer vi att göra för att det är den som känns mest logisk och lättförklarlig när man börjar med det. Och filma. Så ser vi liksom den håller fortfarande på här. Långt efter de andra är klara. Just det. Här hittade vi länken. Skitzoom. Så här har vi en bild som visar komplexitet. Vi kommer att prata lite om några veckor. Det är ett sätt för oss att räkna hur långsamt någonting är utan att veta exakt hur lång tid det kommer att ta. Så då handlar det väldigt mycket om hur många loopar har vi i en funktion. Då, ju fler loopar vi har, ju längre tid kommer det ta att exekvera funktionen baserat på hur mycket data vi stoppar in. Så har du två värden, och då tar det inte så lång tid om du har tre loopar. Men har du 1000 värden, då tar det rätt lång tid om du ska loopa igenom 1000 tre gånger. Jämfört med om du kan skriva en kod där du bara har en loop istället. Så här har man då olika komplexiteter. Så här är de bästa. De har komplexiteten O som står för Big O kallas detta. Logen 1. Så den bästa funktionen du kan skriva, det är typ en sån här som är konstant. Så oberoende hur många värden vi skickar in så kommer det ta lika lång tid att exekvera funktionen. Det är jättebra. En ON, så teoretiskt sett så kommer den här funktionen ta lika lång tid att exekvera som antalet element skickar in. Så skickar du in 10 element, ja men då tar den 10 tidsenheter. Skickar du in 100, tar den 100. Den här är någon sån här konstig. Det är konstant antal, så lika många plus någonting. Den här, den är jättedålig, den är exponentiell. Så skickar du in 10, då kommer denna ta 10 gånger 10 tidsenheter att exekvera. 100, och 100 gånger 100. Helt plötsligt så växer de jättemycket. Och sen fortsätter du så. Så här. Det här är datastrukturer. Här har vi sorteringsalgoritmerna. Så här kan man se då som teoretisk uträkning på hur bra de är, de olika. Så merge-sorten som jag visade en bild på innan. Som bäst är den n log n. Average. Så då handlar det om datan vi får in, vilket ofta är en lista. Datan kan ju vara helt osorterad. Den kan vara halvt sorterad och den kan vara nästan osorterad. Så beroende på hur datan är sorterad i förväg påverkar hur snabb den kommer vara. Så det man menar då med best, average och worst. Så bäst, okej, datan är redan sorterad. Hur snabbt kommer du då ta och göra igenom den? Average är det, ja, den är halvt sorterad. Och worst är att den är så dåligt sorterad den kan vara. Hur lång tid tar det då? Och sen pratar man också om space complexity, vilket handlar om hur mycket minne tar du används för att göra den här sorteringen. Python använder sig av den här. Har jag för mig, eller om det är en till. Den blandning mellan, nej, det är den här. Denna är implementerad specifikt för Python, den här sorteringen. Så den kan vi se som bäst är den konstant. Så skickar vi in 10 värden så kommer det ta 10 tidsenhet att göra den. Till exempel från den här som är n log n då. Och average är den n log n
och worst så är den en log n. Så den är ju då bättre än quicksort, vilket är den är känd för att vara bra. Den är då typ lika bra som merge sort, men lite bättre om den redan är sorterad. Och det är för att TIM-sort är egentligen en blandning av två andra sorteringsalgoritmer. Så den som är baserad på data man skickar in, så kommer den köra i olika sorteringsalgoritmer typ. Jag har inte jättebra koll på det, men det är något sånt. Här har vi då bubble-sorten, vilket är jättedålig. Så om den redan är sorterad, då går det snabbt. Medan om den inte är sorterad, då tar den, då är den exponentiellt i tidsexekveringen. Så här finns då massa olika. Så olika avancerade implementera olika bra, påverka då minneshantering och sådär. Så någon sorteringsalgoritm kanske du kan, har du en dator med stationär datormodell, ditt minne, då kan du köra vilken som helst. Men ska du göra det på någon sån här liten hårdvaradator, så här IoT är ju jättepopulärt nu. Där hanterar de ju läsa in data och samla in och göra någonting med. De har man oftast inte så mycket minne på. Så där får man kanske mer viktigt att välja en sorteringsalgoritm som har låg minnesanvändning. Men så kanske den får ta lite längre tid att exekvera. Ja. Precis, när vi skriver list.sort i Python, då exekveras den här. Vilken har fått en Wikipedia-artikel. Här har någon fin bild. Jag hänger inte med riktigt. Och inte så tydliga bilderna. Ja. Men här kan man läsa om man är intresserad i alla fall. Jag kommer visa denna sidan igen när vi kommer fram och ska prata om komplexitet och sånt. Kommer vi göra det. Så då finns det speciellt sett då, beroende på vad man gör i koden i funktionen, så blir det då olika värt mycket i den här komplexitetsuträkningen. Så varje loop man har är typ 1n. Och sen har vi en loop i en annan loop, då blir det n gånger n. Har man två loopar efter varandra, då blir det n gånger 2. Och sådär. Och sen det jobbiga att man ska då tänka, när man gör en uträkning, då tänker man att vi har oändligt stora listor vi skickar in. Så vi bryr oss inte om, okay, hur långt det tar detta om vi har 100 element. Det är inte så jätteintressant, utan vi tänker om vi har en lista med en triljon värden. Hur påverkas det? Det är så man tänker. Bra. Ja, och nu är det bara 7 minuter kvar. Någon annan fråga? Nej. Nej. Det var. Ja, det var bara en fråga. Då stänger vi ner det här. Precis. Och det kan väl med säga, i förra året då körde jag på torsdagar, förutom första torsdagen, då brukade jag ta några inlämningar från förra veckan och sen så kollade vi på deras kod och pratade lite om förbättringsmöjligheter och sådär. Så det ska jag försöka köra i år igen, så då börjar vi med det nästa torsdag. Jag blir osäker då, för då har ni bara lämnat in labben och det är inte så mycket. Jag får kolla inlämningar och se ifall det hittar något intressant att prata om. Men senare så blir det då lite, när ni gör lite större inlämningar, så blir det mer intressant att göra det. Och då brukar jag ha en timme typ på torsdagen och så pratar jag om sånt. Mm. Då stänger vi ner. Tack för idag. Lycka till.